allesammans. Hoppas att ni har en underbar lördagsmorgon. Idag ska jag bjuda på bullbak. Alla älskar ju att baka bullar och det finns ju oändligheter av smaker man kan göra. Men jag kommer bjuda på en blåbärsdeluxe kan man säga. Vi kommer ha mandelmassa som jag blandar ut med en egen kokt vaniljkräm. Det blir själva fyllningen. Sen kommer vi strö också med frysta eller färska blåbär, vilket man har. Vi sätter igång med själva degen. Och det är viktigt att arbeta degen så att den blir elastiskt fin och känns glansig på ytan. Det gör att det kommer bli mycket lättare att rulla bullarna eller om man nu kavlar den, och de blir också mycket saftigare. Så, nu har den fått gått rätt länge i maskinen. Så nu får de vila ungefär 20 minuter bara för att den ska släppa spänningen så att det blir mycket lättare att kavla ut den. Under tiden ska vi då blanda den här goda fyllningen som är vaniljkräm och mandelmassa. Sen går jag i också med majsstärkelse och blandar runt det här så att det liksom blandas ihop. Går man i med någon slags stärkelse i bullfyllningen så kommer liksom bullfyllningen stanna i bullen. Det kommer inte rinna ut. Och sen själva vaniljkrämen kommer jag använda sen och blanda ut det här med. Och en vaniljkräm är superenkel att göra. Det är egentligen lite mjölk och så gör man en redning på majsstärkelse, äggula och strösocker och så vaniljstång. Så kokar man ihop det till en kräm. Och recept på det finns ju på köket.se. Jag går i med lite vaniljkräm i taget just för att blanda ut mandelmassan så att det inte blir en massa stora klumpar. Lite gör ingenting, men tar man i lite i taget, blandar ut den så här, så blir den väldigt slät och fin. Som ni ser så är ju degen väldigt fullsam och lätt att jobba med när den har fått gå länge i maskin och sen också vilat. Så nu ska vi på med det här goda. Alltså det här är ju då vaniljkräm utblandat med mandelmassa. Jag kommer stryka ut ett jämnt lager uppe på här. Och förutom den här goda vanilj- och mandelkrämen så ska vi också gå i med lite blåbär. Jag har valt frysta blåbär som jag kommer blanda runt med lite majsstärkelse och strösocker och sen bara strö över. Och när man gör snäckor så är det viktigt att man vill liksom ha en tajt rulle så det blir många fina varv. Och sen rekommenderar jag då att man har frysta bär eller färska, inte att de har tinat, för då kommer de släppa för mycket vatten och så kommer det bara bli en pöl och det blir jättesvårt när man ska rulla. Så frusna. Och sen så är det bara att rulla ihop till en fin rulle så här. Så här får man ju vara lite snabb. Det är ju liksom blåbär och det blir ju lite sådär kladdigt. Men det är värt det för det blir fantastiskt gott. Så egentligen bara dela upp dem så här. Och så brukar jag ta alltid den här skarven. Och så vika den och sätta den under bara för att den inte ska flärpa ut. Så behåller man en rund och fin bulle. Kolla vad fint om man jäst. Det ser ju alltid lite sådär smågäggigt när man jobbar med blåbär. Men det är ju fantastiskt gott. Så nu penslar vi på dem med lite ägg. Och ägg penslar man ju på först och främst för att jag ska ju ha pärlsocker uppe på. Så att det fäster. Men sen gör jag också ägg att bullen får lite mer färg. En fin glans och kan också funka liksom som ett skydd så inte bullen torkar ut. Och så strör vi på lite pärlsocker och sen ska de här gräddas på 200 grader i 9-12 minuter tills de har fått en fin gyllenbrun färg. Mina vänner, vi har ett resultat. Kolla vilka fina vanilj- och blåbärsbullar vi har fått fram. Den här bullen är fantastisk och ni kan själva tänka er, det är en fyllning med mandel och egengjord vaniljkräm och sen massor med blåbär. Superhärligt receptet, det hittar ni som vanligt på köket.se. Ha nu en underbar lördag. Hej då!